Hallå allesammans, Flor här. Idag ska vi spela, eller det är så här att jag tänkte avsluta serien på Twisted Lands. För att det var, jag hade bara demon och hade varit skumt att komma liksom till del och bara cut it off. Så vi kör, det har bara blivit panikspel. Deer Hunter Reloaded heter det. Inget så bra spel. Men ja, bara panikspel. Om ni vill se mer får ni kommentera om ni har några idéer för nästa gång så får ni se till. Det har ju som sagt varit ett litet uppehåll nu ett tag. Och jag bestämt mig om ursäkt för det, om för det. Men jag har varit borta nästan hela lovet och har därför inte kunnat rekorda. Det är ett ganska simpelt spel. Nu ska jag kolla. Fan skulle vi skjuta? Finns på den här. Tror en headshot va? Jag är inte jättebra på det här för det är typ så här. Oh fuck. Det var inte bra. Fan. Nu går det inne bra. Men som sagt, jag har varit borta som min mamma och morfar hela lovet. Så att jag kan inte göra så mycket. Jag har inte kunnat göra så mycket, men alltså, helvete, glöm bort. Så jag har inte kunnat göra så mycket. Fan, den var bra. Jag har inte kunnat göra upp det. It's not my fault, fast de där missionerna klarar vi inte. Vi behöver bättre vapen än där och det är för dyrt, vi kan inte köpa det. I know, it's kind of fucked up. But, okej, sån här. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Och ja, det här är ungefär samma sak. Oj, vänta. Glöm bort man byter vapen. Fan. Vad är fullskjuten med den här? Nej, det kommer inte gå. Herregud. Fan, det var som jag hörde där. Ja. Vänta. Så var det. Det måste vara röka. Oj, jävla träffar. Jävla bra med det nu. Yeah. Det här är alltså typ likadant fast alltså, det kommer waves med gubbar man ska. Ni ser poängen där uppe. Typ. Ja. Ni kommer veta. Ni ser poängen där. Och jag har. Nej fan. Och ja, hur många måste klara på ronden. Och ja, det är ganska simpelt, det kom, alltså, tiden är rakt upp. Så det kommer bara komma fler och fler gubbar. Eller, ja, eller mer och mer poäng blir det. Början blev ganska lätt. Ja. Inte varit så bra på att träffa nu, men helvete, det har ingen tid.
fan, det var inget bra. Det här kanske nog blir en lite kortare avsnitt. Så, ja. I am totally sorry for that. But, ja. Jag har ju... Jag vet inte vad klockan är. Eller när jag börjar. Nej, ingen jävla aning. Nej! Fan. Jävla skön. Ja, vilken VV? 5. Helt okej. Det är inte jättebra, men... It's not that bad. Det var bra. Det var inte så bra. Helvete. Ja. Nej, jag tror det är kört. Som sagt, det är kört. Det var ju lite synd. Men det gav sig lite bättre i alla fall. Fan, vad var. Ja. Det var inte bra. Vi träffade 85 sådant skott. Det var ändå helt okej. Men jag har inte gått så många. Jag kostar 6. Fan, ska man få råd med det? Fan. Vad är fan allting? Jag måste gå tillbaka vad som är känns. Eller? Fan, här fälla. Weird. Sätt att skrolla på. Till sån här. Sen får räcka. Det kommer säkert bli en astråkig episod, men jag känner inte att jag var tvungen att ladda upp något. Men ja, det var ett tag som jag ladda upp något. Så, ja. Kommentera vad ni har gjort under jullovet. Om ni vill. Det behöver inte någon. För att jag var... Fan vad var det till. Jag är på hotan nu. Nej, men kom igen. Nej, det gör jag. Jag rör den här skadan. Och om det är någon så här, det som typ är djurkär och gillar inte att döda djur, så det är ett spel. Och om du inte fattar att det är ett spel, så hallå. Ja, 1-2 är väl lite drastiskt, men liknande. Så om du tror att det inte är ett spel, att jag verkligen är typ i Afrika och reser runt jorden på 2 sekunder för att först vara på savannen och sen komma hit, så sök på det. Ja. Headshot nu, headshot nu, headshot nu. Ta det, ta det. Nej, fan, missa. Bra jobbat. Det jag missar inte på mig då är bra. I'm pretty awesome at this, no. I'm just kidding. I'm just kidding, folks.
träffa. Oj, fel knapp. Jag träffar i alla fall den här gången. Killa den. Killa den. Killa den. Killa den. Det är jägar, bro. Det är jägar. Så. Det här var ju lite lustigt i alla fall. Jag vet inte riktigt hur långt det här avsnittet blir, men hoppas inte för långt. Nej! Nej! Det var inte schysst. Headshot? Nej, neckshot. Det duger också. Neckshot. Ladda. Ladda. Kanske det var jättesvårt att ladda just då. Men nu drar man headshot bara. Headshot, headshot, nej. En head, två headshot och en neckshot. Right there. Right there. Oj, det var inte bra. Jag vet att jag inte är jättebra på det här, men vad fan. Mobbas inte. Du måste. Men det är lugnt, ni får mobba mig hur mycket ni vill. Ja, okej, okay, då kör vi. Okej, okay, ja, det här är fan omöjligt. Nej, ingenting är omöjligt. Nej, det kanske går. Om jag dödar den här saken också, då kanske det går. Jävla grisar. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Nej! Nej! Såg ni det där? Det var inte schysst. Eller? Nej, jag hade dött så när jag kom vidare. Free trade. You want to try last way with them. Varför inte? Jävlar. Det här är helt sjuk. Oh fuck. Det var inte så direkt. Att man inte hade minipistolen, för det är en som är bra på det här. Kom igen då! Var ett skott! Den där var ingen bra, så den skiter i den. Ja. Fast den var däremot helt grym. Headshot. Chestshot. Okej, nu laddar vi om den här. Jag ska ta det och så. Det här är OP att göra så här. Nej, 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 titta. Så hörs vi då. Är du?